Ja, Mohammed, vad heter du? Du har ju tränat på klubben så och sånt och du är en av våra fighters också som tränar och tränar faktiskt. Men hur länge har du tränat på klubben? 2,5 år ungefär. Ja. Hade du tränat någon kampsport innan du kom hit eller? Nej, det har jag inte gjort. Det var första kampsport som jag testade. Ja, okej. Okay. Hur många matcher har du gått med? Jag har gått 4 matcher. Ja, det är ändå det. Det gick ganska bra faktiskt. Ja. Men när du började träna, ville du börja träna för att tävla då direkt eller var det för att bara hålla formen? Först ville jag testa bara. Sen jag tränade typ en vecka, sen var jag sugen att tävla. Mm. Då körde jag hårt på tävlingar. Och min första match var efter 8 månader som jag vann med teknikas knockout. Mm. Det är bra. Bra start på karriären liksom. Mm. Vad är det som gör att du trivs på fightsen då? Vad är det som gör att du stannar här liksom? Alla är ganska trevliga. Det är som en familj. Alla känner varandra. Alla hälsar varandra. Ja. Det är typ som en familj. Kul alltså. Det är många som är nya som är nervösa så här. Och har du några tips till de nya personer som vill komma hit och träna? Liksom? Är det något speciellt de behöver tänka på eller? De flesta brukar ha nervös första gången faktiskt. Så fort som de börjar, då trivs de direkt. Då tycker de att det där var kul. Alla var trevliga och sånt. Det är bara att börja faktiskt. Ja. Ja, men det är bara att börja träna och försöka komma igång helt enkelt. Ja. Ja, men tack för tiden. Vad heter det? Vi syns snart igen. Är vi boom?